Hej! Hej! Välkommen hit. Tack så mycket. Thomas heter jag. Ja, Helena, rektor här. Ja, vad trevligt. Mindre klasser, 100 dagars förändring eller kanske ordning och reda i skolan? Ja, visionerna om skolans framtid skiljer sig åt. I den här serien låter vi lärare och elever möta blockens utbildningspolitiska talespersoner inför valet. Det har blivit dags för Moderaternas Thomas Tobé att möta lärarnas verklighet på Vallentuna gymnasium utanför Stockholm. Forskning säger ju att det behöver vara både de som är mer motiverade och mindre motiverade ska gå i samma grupp, för då gynnas båda av det. Och där blir det tappar ju vi lite. Och det är svårt att komma åt liksom det, men bara den här valfriheten. På något sätt så skulle man börja göra någonting åt det. Men, ja. Vi står ju bakom för att eleverna ska kunna välja skolan. Men när man har sagt det så tycker jag också att det finns ju någonting annat som förpliktigar. Det vill säga, om det är på det sättet att i princip skolpengen är densamma oavsett elevens förutsättningar, ja, då kan man ju få den här tendensen att du får skolor som får det väldigt svårt att egentligen kunna bedriva en hög kvalitet. Och det vi då har tittat på nu, det är ju då att man ska ha en mycket starkare resursstyrning utifrån då elevens bakgrund, det vill säga föräldrabakgrunden till exempel, och det är ju också någonting som vi ser ganska tydligt med i skolresultaten. Ja, för det är väldigt viktigt att vi inte hamnar i en situation där vi får sådana segregerade skolor som vi har nu. Generellt så tror jag inte att man förstår. Många lärare är ju kritiska till ett fritt skolval, och jag tror inte att man förstår riktigt från politikerhåll. Man förstår inte riktigt vad människor tycker heller, att det är många i hans eget parti som är emot att man tar ut vinster till exempel från skattepengar och så. Men även om man pratar om valfrihet så finns det ju stora problem med att elever liksom, ja, de elever som har lättare för sig väljer en skola och de som har svårt för sig väljer en annan. Och det här skapar ju stora problem, som man vet att blandade grupper fungerar bäst. Och där tror jag, han försökte ju lyssna och prata och diskutera det här, men jag tror tyvärr att man inte tar till sig det av någon anledning. Det är liksom nästan lite Mona Lisa-känsla på den där. Frågan om det fria skolvalet har kommit att bli en het fråga. Moderaterna står bakom ett fritt skolval, men på Vallentuna gymnasium anser lärarna att det fria skolvalet snarare skapar problem. Men om vi tittar på det på ett nationellt perspektiv, vad har Sverige vunnit på det fria skolvalet? Då får vi diskutera, tycker jag då, vad är det då vi vill göra framåt? Jag tror ju då att det handlar om några saker. För det första så tror jag att vi måste se till att de skolor där vi har elever som har tuffare utmaningar än andra elever, ja, där ska vi då rikta mer av de nationella resurserna, om vi nu pratar förstelärarsystem med stöd för lektorer och så vidare, för att de skolorna ska ha bra förutsättningar. Jag tror att man ska titta då på att vi ska ha lite längre tid, det vill säga att elevens val ska vara låst till en skola lite längre tid än vad den är idag till exempel. Den typen av insatser tror jag är det vi ska göra, men jag är inte beredd att helt stryka det fria skolvalet. Jag köper tankarna kring tydligare resultatstyrning, för det tycker jag låter som en klok tanke. Men går det att kombinera med kommunen som huvudman? För det visar sig att vi har rätt många kommuner, de spretar åt olika håll. Vad ställer ni där? Är det en statlig skolan, eller ska det ligga kvar hos kommunal huvudman? Och hur ska man liksom sätta större press på kommunerna? Moderaterna har ju, kan man säga, gjort en resa. Jag gick in i det här uppdraget för ungefär 2 år sedan, och våran hållning har ju tidigare varit i princip att skolan ska vara kommunal och staten ska egentligen inte lägga sig i så mycket hur kommunerna sköter skolorna. Där har ju vi då gjort en förändring som ju innebär då att vi vill då ha mer av nationell styrning och mer av nationella insatser för skolan. Vi har då valt att identifiera det med att vi vill då styra genom lagen, det vill säga skollagen och till exempel den resursstyrning som vi talade om tidigare. Vi vill ha då skolinspektionen, som är ju ett sätt att granska skolan, att de sköter sin kvalitet. Men det vi också då vill göra nu då är ju att gå in med mer av nationella resurser. Det är ju egentligen anslag för att vi ska se till att det blir mer då likvärdiga villkor. Det är ju inte ett fritt skolval för de eleverna som inte kan välja någon innerstadsskola eller TB enskilda, utan som blir kvar i sin skola och får gå med de andra då som har svårt i skolan. För dem är det inget fritt skolval, och de måste ju få sina resurser, men det där är svårt med resurser. Så det,
Den här olikvärdheten är ju ett problem. Men vad är det ni tycker är liksom viktigast att prioritera framåt om man vill höja statusen på läraryrket och att fler lärare ska känna att man får vara lärare? Vad är det vi ska göra då? Vi lägger mycket av vår tid att jaga elever som är frånvarande. Och den tiden vi använder för att jaga elever skulle vi egentligen använda till de elever som är här. Alltså lite fokusskifte. Mm. Men det betyder att skolan har en stor uppgift. Den kanske ska minskas lite. Vi tror också att man måste renodla det här att stå inför klass och ha undervisning. Om man försöker att koka ner det till att öka mängden tid framför eleverna, för det är någonstans där man har utbildat sig till lärare för att göra det. Jag tror att vi politiskt måste backa och se en del egna misstag när det gäller att vi har tillfört väldigt mycket dokumentation, det vill säga lärare får inte möjlighet att vara lärare. När vi blev lite mindre skola, tidigare hade vi arbetslag.